Och det är fredagsstämning också i Liberalerna. För Jan Björklund, den enda person som gjort en titthålsoperation hos tandläkaren. De gick in med en liten kamera, eller jag menar normalstor kamera i gluggen och plockade ut visdomständerna. Fan, vi måste ju passa på nu med de här gluggskämten om vi ska hinna med alla innan han slutar. För att han har meddelat att han ska avgå som partiledare i november. Och vad han ska göra sen är oklart, men kanske går han tillbaka till sitt gamla gig som fanbärare åt Loa Falkman. Han var ung och behövde pengarna. Och också, vad dålig text! Var det inte dålig text? Vi kommer att minnas Jan för sina klassiska liberala förslag för människans frihet som förbud mot religiösa friskolor, förbud mot burka och förbud mot mobiler. Har Jan alltså skapat ett förbudsparti? Nej, jag tror att alla människor just nu upplever Liberalerna som lite för mycket av ett kompromissandets parti. Eller vad säger du, unga Jan? Ja, jag tror att... Alla människor just nu upplever Folkpartiet kanske som lite för mycket av ett kompromissandets parti. Man ger sig in i allt för mycket kompromisser istället för att driva en rak liberal linje. Han var så ung och redig. Så inga kompromisser för Jan, förutom precis på slutet när han tog Annie Lööfs hand, ledde henne in i ett brinnande hus och sen hoppade ut själv genom fönstret. En annan grej som inte är något för Jan är ju det här med väljarstöd. Från föregångaren Lars Leijonborgs 8,1% 2006 till 7,5, sen 6,3, sen 5,5% och enligt senaste Novus-undersökningen 2,7%. Men det blir ju en fin rutschkana och i slutet så glider man ju av. Njut av ledigheten, Jan! Jan Björklund. Välkommen till Sverige. Här är det kallt och mörkt året runt och dessutom får du betala världens högsta skatt. Men du vet, nu är det dags för Björklunds one-liner. Jag har varit skolminister, jag har varit utbildningsminister och jag har varit vice statsminister. Men jag är inte smartare än en femteklass. Det är ju snart fler i Sverige som tror på utomjordingar än som tror på regeringens jobbpolitik. Det går faktiskt fortare för en snigel att krypa ett varv runt jordklotet och då hinner den nästan ta en fikapaus i Ulan Bator på 50 år. Då ska ni höra när du lämnar i november. Då ska ni höra när du lämnar i november. Bonde söker fru. Då ska ni höra när du lämnar i november. Feströka. Sprid. Svära i kyrkan. Håll i hatt upp. Livet är ju en fest. Jobba mindre, var mera ledig, livet är en fest. Jobba mindre, var smyrö, livet är en fest. Det kan bli kaos. Jobba mindre, var mera ledig, livet är en fest. Pengar ska brännas. Jobba mindre, var smyrö. Tack så mycket, Jan Björklund. Ska vi hålla på hela natten? Ja.